Då är det fredag igen och dags för ett nytt 3S. Imorgon ska det gå V75 bland annat med Norrbottens stora pris på Bodentravet. Linus, vad tycker vi om Norrbottens stora pris? Själva huvudloppet är ju, kan vara faktiskt ett av de bättre loppen här i år. Nästan så jag skulle säga det bästa om man ser till hästarna som är med. Ja, det ska bli jättekul, jättespännande. Och sen gillar jag den här omgången överlag. Man ska ju tänka på det att det är 19.30 som gäller spelstopp på V75. Det här så kallade midnattstravet. Så att, ja, det brukar vara en fräck tävlingsdag där i, när solen håller på att gå ner. Det är ju ganska långt upp till Boden för många hästar, men det är ganska många ändå, många tränare och kuskar som traktar det här, den här helgen högt, eller hur? Ja, det verkar väl så på anmälningslistan i alla fall. Det kommer en hel del söderifrån och självklart är det ju Norrbottens stora pris som drar mest säkert med sin fina första pris då. Men det är skoj. Ja, men det är bra. Vi ska titta på tre lopp som vi alltid gör och däribland så har vi med oss just Norrbottens stora pris i spiken. Som vanligt när det är stora lopp så är det kul när det är lite jämnare fördelat. Lite mer ovisst, lite mer oklart så inte det är någon som sticker ut. Och så är det nu även denna gång i V75-7. Vi har 10 hästar till start. Jämnt fördelat och ändå så är det här som hittar spiken. Vad säger Travronens spels experter? Ja, vi har väl förståelse för att spelarna sträcker på lite här. Det är ju vimlar ju av fina hästar här som alla tillhör toppskiktet. Men vi tycker att en häst sticker ut och därför, och när vi då får den här procenten som vi får, 28 i nuläget upp på nummer 2 Very Kronos, då tvekar inte vi, då hamrar vi in spiken. Vad är det som gör att Very Kronos med Erik Adelsson nu är i så bra skick, tycker du och ni? Han kommer ju från en allt annat än en rolig upplevelse i elitloppsförsöket där. Han blev ju hängande från spår 8 och fick springa i tredje spår hela, egentligen hela loppet igenom. Men den som har gått minne minns ju insatsen i SM förra året när han dundrade runt, tog enkel spets från spår 4, dundrade runt på nytt världsrekord. Han fortsatte ju sedan hösten och vintern genom att ta några minst sagt imponerande segrar. Formen tror vi faktiskt inte är så dålig som kanske raden antyder. Så i näst senast gick han ju en riktigt bra avslutning bakom Delia de Pomereux i Olympiatravet. Som vi läser loppet borde han enkelt ta hand om ledningen. Därifrån har han vunnit 11 av 12 gånger och vi tror som sagt att det blir den 12:e på lördag. Det är såklart varenda häst som är med i det här loppet skulle man kunna prata en stund om. Det finns mycket, men det kan man läsa mer om och så på Travronens spel, eller hur? Absolut. Det är bra. Då nöjer vi oss med den här informationen i spikloppet och går vidare till skrällen. I skrällen så ska vi titta närmare på ett klass 1-försök. Det är V75-1 och vi har 12 hästar till start. Det är 2140 meter. Berätta hur Travronens spel har resonerat här runt att det kommer att skrälla. Ja, det passar ju bra för det är just jag som har tippat loppet här i början av veckan. Jag resonerade väl som så att 7 Leave Your Soxon fick bli tipsetta på scenariot att han får överta ledningen av stallkamraten 6 Amperage Hanover. Det ska då sägas att 7 Leave Your Soxon, han är inte jättesnabb den första biten och han kommer behöva då som sagt få överta av stallkamraten. Vilket gör att han är lite sårbar som favorit och 29% tycker vi är lite högt. Vi lyfter istället fram då, just nämnde Amperage Hanover som i nuläget bara är sträckat till 3% men som jag lägger en chansvärdering på mellan 10-13% här. Det här är en rätt så kapabel häst som började väldigt bra som 2-åring. Hade det lite tuffare sen med diverse problem och kom inte riktigt igång. Men har fått sig ett lyft nu, barfota runt om. Och näst senast fullföljde han jättebra i en snabb avslutning bakom hästar som Rome's Pay Off och Sister Sledge. Jag hade 1,08 drygt sista 500 och det är ju klart gångbart i den här klassen. Sister Sledge såg vi ju minst sagt under elitloppssöndagen vad hon är kapabel till och Roms payoff vet vi också vad han kan om vi, den som såg kungapokalsfinalen. Så att de två hästarna möter han inte den här gången. Blir det som jag har tänkt, ryggledare här, luckan kommer, då får de hålla i sig.
3% bara, det är en riktig skräll, ett riktigt skrällbud det. Petri Salmela är tränare för båda hästarna, Ulf Olsson kör Amperage Hanover och Mika Fors kör Livers Saxon. Finns det några instruktioner från Petri Salmela? Jag menar inte att de ska köra på något speciellt sätt, men finns det några stallorder på något sätt i sånt här sammanhang? Nej, det tror jag väl inte, och om det skulle finnas så tror jag inte de säger det utåt. Sen kan man ju lägga ihop 1 plus 1 själv också med att Leave Your Soxon är favorit och 29% slog dessutom Amperage Hanover senast och som kommer att vara betydligt mindre spelad. Så det vore inte konstigt att han släpper till stallkamraten och då den troliga favoriten. Men då finns det ändå tillräckligt många meter att plocka hem det så småningom. Ja, det är ett bra tips. Vi letar ju alltid i skrälloppet efter några riktiga högoddsare, några lågprocentare. Finns det någon mer häst som kan vara värd att snegla på om man nu vill krita på här? Häst nummer 8, Silver Bullet, gick en riktigt vass avslutning efter Saint Fritt senast. Slog ju då bland annat 9 Condor som är mer betrodd i det här loppet. Skulle det lösa sig, det är väl lite spåret här. Spår 8 är normalt sett ett bra smygläge. Nu har han en lite sämre rygg i ett Kaluya Bishop, men skulle det lösa sig och han kommer igenom bra, då är 4% alldeles för lite på den också. Bra tips för V75-1 och skrällloppet. Vi går vidare till sjös. Vi går vidare till V75-4 där vi ska chasa bort en häst. Vi har nummer 10, Balsamine Font, som har i nuläget 55% modig chas där. Linus, berätta om den. Ja, framförallt att, med tanke på att det är en av de hästar jag ligger mig varmast om hjärtat. Jag älskar verkligen det här stoet och det tar emot att lägga den som chas. Men vi tycker som sagt att procenten har skenat iväg lite väl mycket på henne. Vi kan väl, det största frågetecknet vi har är ju att det är voltstart. Det är inte så ofta hon har varit ute över, eller startat just i voltstart. Och när hon har gjort det en gång på svensk mark, då var det en rätt trevande start första biten. Visst, och det fanns kanske inte någon anledning att ladda iväg allt vad som gick, men det var ändå lite sådär, det kändes inte helt klockrent. Och innerspår nu, 40 meters tillägg, det kan bli strul första biten. Skulle hon då tvingas backa sig runt ett helt fält, det är inte helt rätt, och i värsta fall så sitter hon ju faktiskt fast. Vi har ju alltså 3 startvolter och det är väl på den tredje startvolten som procenten sitter. Det är lite andra hästar med, som är skapligt betrodda. Melby Arissa bland annat, nummer 11, har 13% i nuläget. Nummer 15 Ava har 12%. Är det någon annan häst som jag kan tänka att i det här chasloppet kanske den ska med om man har råd, Balsamine Font, men man kanske ska gardera den ordentligt då, eller vad säger du, Linus? Jag hade ju aldrig lämnat in en kupong utan henne, om vi säger som så här, för att jag tror löser det sig hyggligt och hon inte sitter fast och så här, så kan hon mycket väl vara överlägsen. Det är vi väl medvetna om. Men som jag sa, det finns lite strulrisk, skorna åker på och så vidare. Vi lyfter istället fram nummer 12, Iceland Falls, som har knallform för stunden och körs av vassa Erik Adielsson. Bara 5% på henne i nuläget. Inte alls så tokigt om det skulle lösa sig för henne. Fint då med ett chas där vi är framförallt då. För jag kan tänka mig att 55% är en sån siffra som en del som inte har spelat så mycket kanske tänker, där har jag en bra spik, den kör vi på. Och det rekommenderas alltså inte, eller hur? Nej, inte den här gången. Nej, det är bra, Linus. Vi har en live-rapportering då som är lite senare än vanligt imorgon. Anton Stöckel kör. När börjar Anton att live-rapportera? 17.30 är det tiden som gäller imorgon, så drygt, ja vad blir det, 2 timmar innan spelstopp helt enkelt. Första start alltså 19.30, berätta Minats trav. Så det kommer vara ljust hela vägen in och ganska långt efter det. Det är väl ljust ända till midnatt där uppe i Boden nu, är det inte det, Linus? Det ska du nog inte fråga mig som bor i södraste delen av Sverige. Det får någon annan svara på. Jo, men så är det då. Det är bra, Linus. Vi har fina lopp framför oss. Inte minst då Norrbottens stora pris imorgon och i övrigt fina lopp också. Vi tackar för tipset från Travlens Spel och önskar alla som tittat lycka till.